God dag alla Kiss-fantaster och välkomna till Bandjournalen, där vi presenterar det senaste, nördigaste och häftigaste som rör Kiss och Kiss-vänner. Idag så har vi en sändning som verkligen inspirerar till exklusivitet och dessutom lite spännande nytt. Vi kommer att kolla in nästa generations turnéplaner. Vi kommer göra en djupdykning i arkiven som kommer att involvera både tyska rättstvister och rullbandsboxar. Och sen så kommer vi till ett litet upprop till er tittare. Men vi börjar faktiskt med Peter Criss som vi nämnde för några veckor sedan att han skulle framträda i Detroit. Och det gör han. Men det är fullsålt. Inte fullsålt, inte fullsålt, utan det är färdigsålt. Det har gått in fler människor. Det finns däremot en del fotobiljetter för er som bara vill ha det. Men det är väl kul. Sen den här helgen som både Bandjournalen sänds och spelas in, så är det lite happening i Indiana. Och vi kommer att återkomma till Indiana nästa gång vi spelar in Bandjournalen. Men det som redan nu kan plockas fram är Paul Stanleys Q&A. Och dels så bekräftar han ju Ken Sharps kommande Destroyer-bok. Och den har vi ju redan pratat om. Men det är ju trevligt att föra det direkt ifrån Paul Stanley. Och att han faktiskt tyckte att det var ett fint omslag. Sen så bekräftar Paul Stanley att det blir en Kiss Cruise i Vegas igen i november. Så att redan nu så får ni väl bara spara på pengarna om ni ska dit. Paul fick också frågor om sitt Soul Station och han svarade gärna på dem. Och han påminner om att Soul Station är ett maskineri på mellan 11 till 15 personer. Och det är en kostnadsfråga huruvida de ska turnera eller inte. Paul säger också att alla förtjänar att få bra betalt. Han delar också med sig av sin arbetsprocess när han skriver låtar. Inte bara The Soul Station utan överhuvudtaget. Han har inget skrivande på måfå utan han skriver i projektform. Vilket betyder att får han feeling och det inte är projekt, ja då blir det inga låtar. Sen så berättar han också att Creatures of the Night var tänkt att vara den första plattan utan smink. En del av det vet det här redan, men för andra så är det what the fuck? Och snacka om en alternativ tidslinje. Sen så hoppar vi över till sönerna Stanley och Simmons som tar sitt projekt ut på vägarna i Kalifornien i maj månad. Och det här är de datum vi har än så länge. Sen så berättas det också att deras kommande LP eller platta, album kommer att produceras av ingen mindre än Rob Cavallo som nog är mest känd för att ha gett tyngd till Green Days största plattor. Och då blir vi ju riktigt nyfikna. Pappa Gene har inte heller legat på latsidan. Han har invikt ytterligare en rock and groove. Och där var jag faktiskt förvånad över det stora medieuppbådet som faktiskt var. Men vi tittar väl in lite grann här och ser hur gick det för pappa. Look like that's right. These two guys are not going to brag about it, but they're the best neighbors you can have in your community because there's a park that's going to be built for you and your kids, and they're reaching into their pockets to make your life better. How about that? Han har också varit med i podden Värkunnen Weirdo and Beardo. Där levererar han som vanligt en klassisk rak Simmons-varning till andra rockmusiker. Och det gällde ju äktenskap och turnéliv. Han reflekterade också över att han blivit uppmärksammad vid Kennedy Center Honors. En stolt stund för en man som aldrig glömmer varifrån han kommer. Och så till en riktig guldgruva. De flesta av er har ju köpt den här feta Dress to Kill-boxen.
Men det finns en blogg som vi ska för några sekunder titta lite noggrannare på som heter Axology Extended. Och de har släppt sin del 4 utav Boxset Bonanza. Där de desinficerar det som finns i boxen. Och lite info som ni redan vet, men det är alltid kul att föra här igen. Som att Dress to Kill är Kiss absolut kortaste skiva. Och för att liksom fylla ut den lite mer så är pauserna mellan låtarna längre än vad de är på någon annan platta. Och allt annat, ni kan historien om att Casablanca hade inga pengar, Neil Bågar producerade skivan själv och så vidare, jada. Och sen så hävdar man följande att slutet på Rock'n'Roll Night är stulet från låten Getaway. Det kan ni ju fundera på när ni lyssnar vidare. Men hur som helst, den här podden är full med nörderier. Och vad vi själva gjort, vi har gjort en massa grejer här. Jag har legat sjuk med feber. Så att jag har... Ja, det här avsnittet har jag varit med på, för det spelade vi in innan jag varit sjuk. Och det är det som kom i fredags klockan 6 på morgonen, som heter Kiss och skuggan från det förflutna, där vi reder ut varför logotypen, alltså Kiss-logotypen, var alldeles för het för Tyskland 1980. Och vi går till botten med fonograms censur och de fula tyska blixtarna. I lördags så följde vi upp med en till podd, från smink till trycksvärta. Där var jag däremot febrig och sjuk. Men jag har 4 fina Kiss-kamrater som har läst djupt i sina böcker. Det handlar dels om Martin Popoffs böcker, det handlar om Joey Casatas trumfokus i en av böckerna och till och med hur Iron Maiden hamnade mitt i diskussionen. 2 absoluta måsten för era öron. Sen som vanligt så påminner jag om möjligheten för er att skicka in nyheter till Bandjournalen, och det gör man ju väldigt enkelt. Antingen genom att mejla till bernie@manson.pp.se eller Messenger eller vilka kontaktvägar ni nu har till mig. Men och som vanligt så vissa av nyheterna härifrån kommer från tips från er. Och som inte det skulle räcka till så har vi ett upprop, och det handlar om att vara del av de sommarpoddar som vi gör. Normalt sett så poddar de sänder ju inte 12 månader om året, och det gör ju inte vi heller, men med en twist. Så 1 månad varje år så lånar vi ut podden till er. Och i år så har vi med musiken Tobias Wendeler och även en del andra personer. En del känner ni igen. Men vi har fortfarande några slottar öppna för dig, och det är inte svårt alls. Har du en idé som varar ungefär en timme när du pratar om det, så hör av dig till oss. För vi fixar tekniken. Det enda du behöver, det är en idé och en timme. Och möjlighet att kunna prata in det på något sätt. Men kontakta oss så berättar vi mer och hjälper dig så att vi får ännu fler poddar från våra lyssnare. Och när vi ändå pratar om sånt som händer i framtiden så har vi att jag vill pusha igen för en livepodd som kommer den 29 maj klockan 20. Då är det nämligen exakt 50 år sedan Kiss stod på svensk mark i Gröna Lund i Stockholm. Och det kommer vi att fira med en riktig livestream. Vi sänder alltså live. Och även där kan du medverka på sätt som du tycker är passande. Hör av dig till oss så berättar vi mer. Men det här var allt för den här gången. Och vi syns snart igen. Ha det så gött!